Här har vi två stycken cirklar och de är uppdelade på lite olika sätt. Om vi börjar med den rosa, den är uppdelad egentligen i två halvor, så jag plockar bort den ena. Och då ser vi att halva cirkeln nu är markerad och det kallar vi ju för en halv. Men när vi skriver det med siffror så skriver vi så här. Som ett bråkstreck så där, en halv. Och det markerar att hälften av den här cirkeln är färgad nu. Den gula cirkeln, den har jag delat upp i fyra delar. Det kan vi se om vi drar isär lite så där. Så ser man att den är fyra delar. Och tar jag bort tre av de här delarna nu så har jag ju bara en bit kvar av de här fyra. Och då kallar man det för en fjärdedel. Och det kan man ju skriva så där, men ett enklare sätt är att skriva det med siffror. Och då skriver vi så här. Då är alltså en fjärdedel markerad. Och om jag lägger tillbaks så har jag ju en hel igen. Och samma sak här. En hel. Nu är det ju inte alltid så att jag har med cirklar att göra, utan det kan ju egentligen vara vilka former som helst. Vi ska titta hur det kan se ut om vi tar andra former. Till exempel två kvadrater. Det fungerar ju på precis samma sätt. Om vi tänker att det här rosa, det är den hela. Tar jag bort den här biten då, så har vi hälften kvar. Alltså har vi en halv här också. Sådär va. Den här på samma sätt är uppdelad i fyra lika stora delar. Om jag tar bort tre av dem, så har jag alltså en fjärdedel kvar som är markerat. Och det skriver vi på det sättet. Så det spelar ingen roll vad det är för form, utan man delar upp det i lika många delar. Och om man delat upp det till exempel i fyra delar så heter en del en fjärdedel.